Jag vill använda en karta och rita en bild ovanpå. I det här fallet ska jag försöka rita in Golfströmmen. Jag tar in en bild som bakgrund. Jag har den som en bakgrundsnivå eller bakgrundslager, och jag skapar ett nytt lager. Jag ser här att det är schackrutigt, vilket betyder att den är genomskinlig. Jag försäkrar mig om att det här nya lagret är valt, och sen väljer jag banverktyget. Och nu då det här lagret är valt, så kommer den markering som jag gör sen kommer att hamna på det här lagret. Och jag börjar med att klicka och klicka, och så drar jag och klickar och klickar och klickar och drar och klickar. Och här har vi banor som vi ännu kan snygga till en aning. Jag ska skapa en markering av den här banan, och fortfarande har jag det tomma lagret valt. Om jag vill färga det, så kan jag ta fyllnadsverktyget, målpytsen, men jag vill ju inte ha den svart, så jag väljer till exempel en blå färg. Om inte jag vill ha den enbart blå, utan jag vill ha en övergång från en färg till en annan, så ska jag välja graderingsverktyget. Och den fungerar så att den graderar från för förgrundsfärgen till bakgrundsfärgen. Och vi drar en linje från det ställe där förgrundsfärgen börjar till det ställe där bakgrundsfärgen slutar. Och det här ser rätt så bra ut. Jag valde ett annat markeringsverktyg, och markeringen försvann från min pil. Nu har jag alltså pilen på ett eget lager. Om det hade varit så att den pilen hade täckt över någonting viktigt, så är det möjligt att man ändrar på genomskinligheten, på opaciteten på lagret. Och på det sättet kan man få bakgrunden att skina igenom, så att inget viktigt döljs. Man väljer alltså lagret och ändrar sedan på opaciteten.